Hej. Jag har flätor i, jag vet inte varför, men för jag vill typ ha det. Ja, men så, ja. Jag ska prova en godis. Och den ser ut så här. Jag filmar på två just nu. Så. Det var alltså den... Jag vet inte. Okej. Det blir bara socker. Ja, nu lät det. Det låter. Jag gör ingenting. Okej. Okej. Hej då.